Vi igång igen här. Då har vi haft lunch och då ska vi se om åklagaren hade några ytterligare frågor till Kim Lexenberg. Jag kommer göra så att jag överlämnar till målsägande med trädet och det kan dyka upp några ytterligare frågor från mig i slutet. Advokat Broné. Tack så mycket. Jag får lite mikrofon där. Tack. Ja, jag kommer inte att gå in i någon närmare penetrering av ansvarsdelen, det har åklagaren gjort, utan jag kommer att koncentrera mig nu på målsägande uppdraget och ställa frågor om hur han har upplevt det hela, Kim, och från början till slut. Så kan det eventuellt bli så att jag faller in i något som har med ansvarsdelen att göra, men då i så fall att det hänsyftar mig till det som åklagaren har varit inne på. Jag vill ändå börja med att fråga dig, Kim, när det gäller. Vi fick en anmärkning här ifrån Simons försvarare att du kan inte ha känt honom i 20 år för då var han bara 4 år. Vad var din kommentar till det? Nej, jag vet att vem man är och känt till hans existens. Men vi har inte känt varandra i 20 år, absolut inte. Nej. Jag har känt till honom sedan han var en liten grabb men inte känt honom. Nej. Vad är det för åldersskillnad mellan er då? Ja, vad är det för åldersskillnad mellan oss? Det är några år. Ja. Han är född 98. Och jag är född 88, så 10 år. Ja. Men du har ändå vetat om vem den här pojken var när han var 4 år, så att säga. Ja, jag vetat om vem han var, ja. Mm. Har du någon kontakt då vid den tidpunkten med hans föräldrar eller med var era föräldrar bekanta? Nej, det är mer... Gänget där omkring då, så att säga. Ja, precis. Ja. Okej, då har vi väl rätt ut det missförståndet då. När du får telefonsamtal från Josefin och hon vill att du ska komma över till henne. Ja. Kommer du ihåg vad hon sa för orsak till att bjuda över dig till henne? Ja, hon försökte locka mig. Jag vågar minnas att hon ville fråga om vi skulle ha sexuell kontakt. Om inte med helt fel. Okej. Det framgår av utredningen här också, som då interneten har läst, men det framgår att hon skulle ha sagt att hon var ensam för att Mel hade åkt därifrån. Kan det stämma? Det kan stämma, ja. Och hade ni kommit överens om då? Visste hon var du befann dig någonstans när ni pratade i telefon? Men det tidsmässigt, hur lång tid det skulle ta innan du kom hem till henne? Nej. Nej. Jag minns inte om jag skrev att jag skulle få skjuts. Det skulle inte vara oklart, jag minns inte det. Mm. Men om jag säger så här då, hur lång tid efter det att du har besvarat jakande på hennes fråga om du kunde komma hem, var det som du befann dig då utanför och kunde säga att du var där? Det blir nog loppet av 10-15 minuter. Det gick så pass fort? Ja. Ja. Och sa hon då att, eller bad du henne att hon skulle gå ner och hämta dig, eller sa hon att hon skulle komma ner och hämta dig? Ja, det skulle hon göra. Men jag hann gå upp och ner för gatan innan hon kom ut. Så det tog en liten stund innan hon kom ut. Ja. Okej. Frågan innan då, hur lång tid hade det då förflutit från det att du tidigare, sista gången innan det här mötet då, hade träffat Josefin? Jag vågar minnas att jag träffade henne i oktober på Louise 30-årsfest. Okej. Så det var inte så lång tid i alla fall. Det var kanske bara fråga om veckor då. Ja, exakt. Mm. Tyckte du att det i och för sig var lite konstigt att hon bjuder hem dig under förebärande? Tyckte att ni skulle ha sex? Både jag och nej. Jag reflekterade inte så mycket utöver det. Nej. Jag var mest glad att ha någonstans att ta vägen eftersom jag inte hade någonstans att ta vägen den här kvällen.
och såg en chans att komma in. Liksom, och eventuellt sova över. Okej. Okay. Det var min... Sen har du berättat att när du kommer in i lägenheten så rusar du ut folk ifrån sovrummet. Stämmer. Och du får ett slag. Och det slaget kommer ifrån. Kommer du ihåg det? Första slaget. Jag kommer inte ihåg exakt. Jag vill fortfarande även i så fall till förhöret. Det har gått igenom det detalj under en lång period. Och kunna få fram vad jag minns. Jag vågar minnas att jag minns bättre vid förhöret. Mm. Men där har du väl sagt Glenn vad jag förstår? Ja, är det så jag sagt så står jag fast för det. Mm. Hur länge? Det kan det nog finnas olika uppfattningar. Ja, det kan du ta sen och ställa frågor till honom då. Vilka, eller rättare sagt, hur känner du Glenn? Som en god vän eller ytlig bekantskap? Jag skulle nog vilja kalla det mer vänskap har vi haft i alla fall. Mm. Men till och från, det är inte så att vi umgås konstant, men vi absolut skulle jag kunna kalla det vänskap. Mm. Det har ju pratats om att det ska varit någon kontrovers mellan er båda. Hade det varit någon dispyt eller rent av slagsmål någon tid innan det här? Ja, det har väl varit. Det är ingenting som är så jättevanligt ibland i grabbkompissammanhang tycker jag. Men nej. Visst har det funnits dispyter, det har absolut funnits. Men ingenting som jag känner var kvarsittande eller någonting som jag känner. Mm. Om jag frågar så här, ansåg du att det var utrett för den här tidpunkten? De eventuella missförhållanden mellan er båda, eller fanns det fortfarande kvar någonting som färde på det hela? För mig personligen så skulle jag vilja kalla det utrött, ja. Mm. Och sen berättade du nu på åklagarens frågor att det kom slag från höger och vänster mer eller mindre. Mm. Har du någon uppfattning om hur många slag du fick innan du sen blev bunden med buntband och silvertejp? Nej, det har ingen uppfattning om. Väldigt många. Exakt mängd. Omöjligt att svara på. Mm. Var det bara slag med händer och nävar eller var det sparkar också? Som jag minns det så var det slag med händer. Knutna nävar. Okej. Okay. Du måste ha blivit överrumplad och det blev det som det har du berättat tidigare. Men föranledde inte det här några frågor från din sida? Vad håller ni på med? Vad är det här frågan? Jag hade ingen möjlighet att prata överhuvudtaget. Varför inte det? Det var... Innan de tejpade munnen menar jag. Det skedde ju ganska kort stund efter att jag blev överrumplad. Det jag fick ut med var ju liksom mer försök till någon form av skrik liksom. Mm. Skrik på hjälp eller skrik till dem, vad håller ni på med? Ja, av smärta. Av smärta, okej. Okay. Och de här slagen som du fick då i lägenheten i Täby, var det slag över hela kroppen eller var det riktat mot ansiktet i huvudsak? Både och. Både ansiktet och kroppen var riktat mot. Okej. Okay. Och så finns det då olika tidsangivelser här som vi har pratat om. Vad har du idag när du sitter här i rätten för uppfattning om tiden som det här pågick innan du fördes ifrån lägenheten? Men hur långt händelseförloppet? Ja, från det att du kliver in i Josefins lägenhet och tills du först... Ja, jag upplever det som en kortare period, typ en kvart kanske. Mm. Det var jag upplevde. Ja. Det här vapnet då som du säger riktas mot dig i lägenheten. Primecrime.se. Kan du se vad det var för typ av vapen?
Ja, jag anser att det var ett hagelgevär. Det är jag ser. Du anser att det var ett hagelgevär? Ja. Det är bara hagelgevär som är utformade på sättet som de är utformade. Och kan du... med stor rund pipa och en trästock liksom. Ja. Innebär det att när du ser den här pipan då, och storleken på den, att du också såg något lasersikte, eller väl inte kanske, men det kan ju ha varit ett lasersikte. Det är ingenting jag reflekterade över. Och det var ingenting som lös ifrån mig vid det tillfället. Såg du om det var avsågat eller inte? Eller var det normal storlek? Jag ska ställa frågan först här. Ja. Hur pass initierad är du när det gäller vapen? Inte så jättevärst, i alla fall inte på jaktvapen. Speciellt inte jaktvapen. Nej. Jag kunde inte se att det var avsågat. Nej. Den här gröna lasern som vi har sett bild på, även en kort videolänk, har du upptäckt det vid det här tillfället i lägenheten i Täby? Nej. Så de gröna lasern var inte påslagen då? Om det nu fanns en sådan på det här vapnet? Nej. Nej. Det var det inte. Okej. Och vem var det som höll i vapnet en gång till? Viktor. Viktor. Är du säker på det? Ja. Okej. När han då riktar det här vapnet mot dig, säger han någonting då? Som jag minns det, så är det inte så mycket som sägs liksom, om du tänker på anledning kring varför det här sker. Så uppfattar jag inte att någonting sägs kring anledning. Om man nu ska uppnå en effekt med det här vapenhotet, då förespeglas man väl ändå att vederbörande ska säga någonting? Ja, jag fick ju klart och tydligt tillsagt att jag skulle hålla käften och vara tyst och sitta ner och bara följa liksom. Vilket jag gjorde. Jag gav med mig. Följa vad då? Instruktioner eller vad då? Ja. Och vad var det för instruktioner du fick då? Ja, först och främst att jag ska vara tyst. Att jag bara ska göra som de säger. Och i och med det så ledde det till att de ville att vi skulle gå ut och gå ner i bilen. Mm. Såg du det här vapnet sen när ni har kommit ner och satt er i bilen? Ja. Och vem höll i det då? Viktor. Fortfarande? Ja. Okej. Kommer du ihåg hur han riktade vapnet när han satt i bilen? Eller om han riktade åt olika det håll? Det minns jag inte hur han riktade vapnet. Nej. Som sagt, det är ju det är ganska långt. Man kan inte svänga runt hur som helst. Jag minns inte hur han höll det, nej. Var du då på det klara med att ni skulle åka till huset i Kårsta där du tidigare hade bott? Eller visste du inte alls vart ni skulle ta vägen? Just då visste jag inte alls vart vi skulle ta vägen. Hade du någon rädsla vid det tillfället? Oja. Ja, berätta om det. Vad tänkte du? Ja, jag var ju livrädd. Mm. Svårt att uttrycka. Man är kall i hela kroppen. Du vet inte vad som händer. Du är bara allmänt jätterädd. Speciellt om man inte förstår varför saker sker. Misshandlad, hotad med vapen, införde en bil och ingen vetskap om vart du tar vägen. Hade du då vid någon tillfälle tanke på, utan det ska vara en ledande fråga, nej, att du skulle ta det av dagar någonstans? Ja, du menar. Ta om det där igen. Hade du någon tanke på att de skulle åka iväg med dig och kanske mörda dig? Absolut, hade jag det. Det var min största fasa. Och när du sitter i bilen, då är du tejpad över munnen. Mm. Kunde du inte göra dig förstådd på något sätt? Jag kunde inte prata alls, nej. Kommer du ihåg om du vid det tillfället också hade blivit bunden runt benen? Det minns jag inte faktiskt.
jag minns runt munnen och runt händerna. Ja, det är det. Mm. Men jag minns inte om det var runt fötterna. De här männen i bilen, sa de någonting under resans gång som du kunde snappa upp i din rädsla att de skulle göra sig illa så, eller vad de hade för tankar? Jag minns inte mycket alls vad som sades i bilen. Jag var i chock under hela bilresan, så att jag snappade upp väldigt lite av vad som sades. Mm. Du sa att de körde på en väg som inte var bekant för dig, men kom ändå fram då till det här huset som ni hade bott i tidigare, som då Simon och Louise bodde i. Mm. Kan man säga att du var du förtrogen i de här trakterna? Hade du kört mycket där? Nej, men jag har ju åkt i huset, och jag vet att man inte åker på en grusväg. Man åker vanliga vägen till huset. Mm. Och jag vet att i den här bilen då, när jag fördes bort, så åkte bilen med ett tillfälle på någon grusväg. De väg som jag inte var bekant med alls. Innebär det att då vid det tillpunkten så visste du inte heller att du var på väg till huset då? Nej. När du kommer fram till huset då? Eller när ni kommer fram? Hur upplever du det? Fick du någon information från de andra? Nu ska du gå ur bilen, nu ska du gå in här. Ja, absolut. Ur bilen, väldigt inne i huset och upp på övervåningen. Som sagt. Och vilka var det som förde dig upp till övervåningen? Kommer du ihåg det? Det var ju de här tre männen. Simon, Pontus och Viktor. Okej. Okay. Och vid den här tidpunkten, det var inte Glenn närvarande och Josefin var inte där heller? Det var de inte. Nej. Men Louise var där? Louise var där. Hon var i huset när vi kom dit. Ja. Kommer du ihåg om hon hade någon reaktion över vad som hände när pojkarna kommer med dig? Det minns jag inte riktigt. Verkade hon förvånad eller? Jag lade märke till det riktigt när jag kom till huset. Jag har svårt att svara på den frågan. Du kommer ihåg om hon såg det överhuvudtaget? Det gjorde hon. Det gjorde hon? Det gjorde hon. Men du minns ingen reaktion från henne? Nej, precis. Jag minns inte reaktionen. Okej. Okay. De stirrade mycket ner i backen och bara följde med. Din relation till Louise, var den mångårig? Du har ju varit där på när hon fyllde 30, men hur länge innan dess hade ni känt varandra? Den är mångårig. Du berättade att du hade träffat henne via hennes tidigare... Ja, min mamma kände hennes pappa och sådär, så vi har en vänskap som sträcker sig rätt långt tillbaka. Även familjemässigt då? Även familjemässigt. Mm. Okej. Okay. Men du minns inte hur hon reagerade? Nej, inte när jag kom till huset. Jag verkligen inte hur hon reagerade. Okej, okay, du förs upp till övervåningen. Och vad fick du för direktiv sen när du kom dit? Jag minns inte vad jag fick för direktiv riktigt. Mer än att jag skulle sitta på golvet. Ja, det är väl ett direktiv det. Ja. Du ska sitta där eller där eller där, ja, du ska göra sig eller så. Fick du instruktioner om hur du ska bete dig överhuvudtaget? Nej, ska vara... hålla käften liksom. Okej. Okay. När tog de bort den här binden för munnen och strumpan ur munnen så du kunde prata? När skedde det? Ja, när skedde det? Du säger att du tror att du kom dit på måndagen. Ja. Primecrime.se. Jag
Jag minns inte exakt, men det är x antal timmar efter att jag kommit hit i alla fall. Mm. Det var samma dygn med andra. Ja, jag vet att det strumpade i munnen när jag blev slagen under fötterna i alla fall. Mm. Jag vet att jag försökte skrika. Men kunde du inte skrika då? Att en viss del kunde jag, men jag varit ju ombedd att hålla tyst. Jag fick väl huvudet nedtryckt i soffan för att det inte skulle låta mig. Okej. Okay. Du sa att du skulle sätta dig på golvet. Men det fanns ju en soffa där i rummet. Varför fick du inte sitta den då? Det var ingen som erbjöd dig att sitta. Nej. Och sen har du berättat, och jag ska inte tjata om det på nytt. Men du har berättat om en misshandel. Både med knytnävar, slag, sparkar, baseballträd med mera. Och den här knivskurningen. Eller skärningen. Mm. Pågick den här misshandeln mer eller mindre varje dag? Eller var det någon dag som du var helt befriad från misshandeln? Första tre dygnen så fanns det ingen dag som var befriad från misshandeln. Dag fyra minns jag väldigt vagt. Efter tre dagar så var allting bara en stor sörja liksom. Mm. Ja. Och när du blev bränd med den här gasolbrännaren då, är det under de här första tre dagarna som du pratade om, eller dygnen, eller var det efter det att det du inte riktigt kommer ihåg? Under de tre dygnen så hände det i alla fall. Okej. Okay. Jag har svårt att minnas om det hände flera dygn efter det. Och vem var det som brände dig? Simon. Simon. Är du säker på det? Jag är säker på att Simon brände mig. Ja. Mm. Du kommer dit den 15 november. Mm. Och hur var det då med mat och dryck? Hur lång tid gick det innan du fick någon form av mat och dryck? Jag kommer inte ihåg när jag fick en kexchoklad första gången. Och någon inte var på tisdagen. Mm. Fick en kexchoklad tugga på. Mm. Allt? Eller jag kan minnas, det kan ha varit två under loppet av tre dagar. Jag har svårt att minnas exakt, men det... Kaffe, öl, vatten? Nej, jag har nog minne av att jag fick något glas med någon vätska. Vatten eller saft eller något sådär. Vid något tillfälle, men jag vågar inte säga vilken dag det var. Men någon vätska, säger du? Var det mörkt när du fick det så du kunde inte se om det var vatten? Eller? Det var ganska mörkt förra gången, det var det. Okej. Okay. Smakade vatten? Jag får mig smaka saft. Det kan vara någon form av saft. Okej. Okay. Och vem fick du det av? Louise, som jag vill minnas. Ja. Ingen utav de här männen som hade tagit upp det på övervåningen gav dig någonting att äta eller dricka då? Ja, kexchoklad fick jag kanske utan någon av dem. Okay. Men det vågar jag inte svara på. Mm. Och sen kanske också en viktig fråga du har varit inne på tidigare, det här med toalettbesök. Det måste man ju med jämna mellanrum gå på. Och då undrar jag, hur ofta fick du gå på toaletten? Fick. Det var liksom... Har du någon minnesbild av hur lång tid efter det att du fördes dit på kvällen den 15 november som du första gången var på toaletten? Jag
onsdag morgon för att jag lyckades till slut få någon form av kontakt. Jag kommer inte ihåg exakt hur, men jag minns att det tog ett tag innan det till slut skedde. För jag behövde hjälp att ta mig ner. Jag kunde inte ta mig ner själv. Var du bunden då runt benen också? Ja. Okej. Okay. Och det löste sig inte upp de här banden runt benen när du skulle gå ner då? Om du var bunden runt benen, de skar inte upp det här så du kunde gå ner för trapporna själv? Eller vad då, fick du hasa ner med bundna ben? Ja, i början fick jag det, ja. Och vad menar du i början? Senare under veckan så fick jag ha dem uppknutna. Okay. Att tejpen låg och skavde i såret, och du kommer ihåg att de klippte upp det? Eller? Mm. Bra. Var det ingen som uttryckte någon ångest över att du fick ligga där utan att göra toalettbesök? Om det nu hade varit väldigt påträngande, du hade ju kissat på det kanske eller gjort i byxorna på något sätt. Ja, det var inte långt ifrån. Ja, men alltså var det ingen som reagerade på att behovet kunde vara väldigt påträngande och du kanske gav skedet av? Nej. Du sa att 5 dygn var det där och sen så 2 dygn till då innan du sattes på fri fot. Eller vad man ska kalla det för. Mm. Mellan den 15 och 22. Menar du då de här 5 dygnen att det var då du var fjättrad till övervåningen så att säga? Och de andra 2 dygnen då var du på nedervåningen? Stämmer. Du hade ju bott där förut. Fick du bo då i något av dina gamla rum eller om jag använder ett sånt uttryck? De 2 sista dygnen, när jag låg på soffan i, man kallar det vardagsrummet på nedervåningen. Samma rum som hallen är på nedervåningen. Okej. Okay. Det var en soffa. Mm. Blev du bevakad då? Ja. Berätta lite grann hur den här bevakningen gick till. Nej, men jag turades de om eller hur gjorde de? Ja, det gjorde de ju. Ibland satt de ju flera. Men jag lämnades ju aldrig ensam, om man säger så. Mm. Det uppkom aldrig något så kallat Stockholmssyndrom, att det blev mer en mindre kompis med någon av de här som höll dig som gisslan? Men jag var ju den kompis med Lisa, hon bodde ju där och var där under den tiden. Ja. Och hon var den som smög till dig mat, sa du? Det stämmer. På nätterna? Det stämmer. Mm. Eller tidiga månader eller vad man ska kalla det. Mm. Kom du att prata med henne för att försöka reda ut varför det hade blivit som det blev? Nej, det fanns inget tillfälle att prata. Och som sagt, huset är lyhört. Det finns ingen möjlighet att prata utan att det liksom kan höras. Det gick inte att viska ens en gång, menar du? Nej, jag vet att hon smög upp med någonting att dricka. Då låg den personen och sov i soffan mitt emot mig på övervåningen. Mm. Så att, det var svårt. När, Kim, när i tid fick du veta att du var misstänkt för att ha fört bort en del narkotika? Som de då ville antingen ha tillbaka eller ha betalt för. När fick du reda på det? Första natten i huset på övervåningen. Då den 15 har gått över till den 16 så att säga? Ja. Okej. Okay. Och vem var det som framförde den anklagelsen? Det var Pontus. Pontus? Ja. Okej. Okay. Var det någon av de andra som föll i då och ställde samma krav eller anklagade för samma sak eller var det bara Pontus? Nej, det var samtliga personer som frågade den frågan. Mm. När du säger samtliga personer, då menar du väl Simon, räkna upp dem? Då menar jag Simon, Viktor och Pontus. Vänta, det gick lite fort. Simon, primecrime.se. Okej. Okay.
Okej. Såg du Josefin där ute i Kårsta? Mellan den 15 och 22? Ja. Nej. Nej. Mel? Nej. Nej. Men Isabella såg du, för att hon körde distans, som jag förstår. Ja, hon följde med när vi åkte till huset, när de förde mig till huset från lägenheten, så följde hon med upp i huset på våningen. Men skulle inte hon vara den som var chaufför också när ni åkte in till Odenplansen? Stämmer. Pratade ni någonting med varandra? Nej. Ingenting? När du då sitter i bilen på väg in till stan, då är du, som jag förstår det, du får berätta mig om jag har uppfattat fel, men som jag har förstått det så var du helt befriad från allting som hade med silvertejp, buntband och rep och allting annat att göra. Så då var du som en fri människa i bilen. Stämmer. Okay. Men sen hade du tydligen blåmärken, så du drog ner någon kapuchong eller någonting som du hade över ansiktet. Jag höll ner huvudet. Okej. Okay. Och dölja blåmärken i ansiktet. Okay. Sen kom ni tillbaka till huset. Är det samma rutiner då, att du på nytt blir bunden? Ja. Och berätta lite mer ingående. Vem gör det och var sker det, och ska det vara över eller under våningen nu igen, eller vad? Jag har jättesvårt att minnas vem som gjorde det. Och sådär. Men jag minns att Kevin blev placerad i soffan och jag blev placerad på golvet. Och det började slåss, och det var ju då där någonstans som baseballträt åkte fram. Så innan Kevin hade kommit till huset, då hade du inte fått någon misshandel med baseballträt? Nej. Nej. Jag har väl uppfattat det som att den här okände mannen knivskärde i foten. Att det också var misshandel då, men kanske inte från den mannen, men någon annan i sällskapet med baseballträt också. Men det stämmer. Stämmer det? Men vi är på samma dag här. Okej. Okay. Okay. Ja, sen ska inte jag ställa några frågor om hur det gick till med swisha pengar och kontakten som du hade med Marianne, för det har vi redan avhandlat. Men det viktigaste nu för dig, det är att försöka att tala om för domstolen här nu hur du har upplevt hela det här traumat. Hela den här händelsen. Ja, inte bara efter utan även under. Men kanske framförallt efter. Som jag sa, jag var livrädd. Det var det tillfället då jag började upp och bara tog emot allting. För att jag insåg att det spelar ingen roll vad jag säger. De här människorna bestämt sig för att det är på ett visst sätt. Så jag trodde jag skulle... Jag var övertygad att jag under perioden skulle bli mördad. Du berättade ju sen att du... Det tog tid innan du tog kontakt med polisen. Och innan dess så vet vi att någon annan person har ringt till polisen. Och berättat om vad som har hänt med dig. Och jag måste då ställa samma fråga till dig som åklagaren gjorde. Har du ingen aning om vem som hade såna här initierade uppgifter så att de kunde ringa och lämna de här uppgifterna till polisen? Nej, jag hade ingen aning om det. Jag visste inte ens att de hade fått uppgifter om det. Nej. Så det som står i den här HR-rapporten, det visste inte var det kom ifrån? Nej.
Den 24 november så söker du kontakt med akuten på Danderyd. Mm. Det framgår av journalkopier på sidan 67 och framåt i undersökningsprotokollet. Vad kortfattat berättar du för dem? Du måste ange en orsak varför du söker sjukhuset. Jag berättar för dem att jag hade tappat en spegel eller alternativt en plåt. Jag minns inte exakt, en spegel för mig, jag sa, mm, som hade landat och skurit mig på foten. Försökte även när jag gick i korridoren på sjukhuset att dölja mitt haltande och min smärta genom att gå väldigt sakta och liksom, ja. Mm. Och inte väcka misstankar om att jag har blivit misshandlad. Och min fråga är naturligtvis, varför kunde du inte vara ärlig och uppriktig till läkaren? Du kan ju säga att du blivit överfallen och skuren av en okänd person. Jag hade rädsla för mitt liv. Även om du är så okänd person. Mm. Hur är det i foten idag då? Funktionen är okej, men jag har smärtor. Mm. Jag har smärtor i form av strålningar. Sticker i tårna och sticker i benet. Är det vid tillfällen då du går eller när du går? När jag sticker ut foten så sticker det. Eller, okay, när jag rör kringrådet, kring såret. När du fysiskt tar eller vad då? Ja, när jag fysiskt nuddar med någonting. Mm. Har du något besvär när du går med skor? Om skorna är så pass höga så att de ligger mot fotleden, ja. Mm. Och hur yttrar sig det då? Är det den smärtan så att säga? Är det strålningar också? Ja, det är de där nervstrålningarna som sticker ut i tårna och upp i benet. Ja. Har läkarna sagt att det här kommer att gå över eller är det någonting som du får leva med? Det kan hända att det är bestående men som kommer att sitta kvar livet ut. Mm. Det går inte att svara på. Nej, det ska ju ta ett par år först innan man kan se att en skada är stationär enligt de personskaderegler som gäller. Men det innebär väl att du har möjlighet att gå tillbaka till läkaren efter ett par år och givetvis göra en kontroll. Absolut. Nu har jag pratat lite grann då om den rent medicinska biten, men du går ju hos psykolog också. Det stämmer. Om vi då börjar i den ändan att du berättar varför du gick till psykologen. Jag vet, du har pratat. Anledningen är att jag har en inre stress och väldigt hög stressnivå konstant. Sover inte på nätterna. Jag känner mig nästan paranoid. Så att efter en period så tog jag beslut att nej, men jag söker hjälp för det här, för jag måste ha hjälp. Mm. Det försvinner inte av sig själv. Mm. Och då konstaterade de att jag hade posttraumatisk stresssyndrom. Mm. Medelsvår typ. Mm. Och få behandling för det i form av samtalsterapi en gång i veckan. Mm. Och går fortfarande. Mm. Den här samtalsterapin, tycker du att den verkar? Alltså, ger den någon feedback? Ja. Eller har det gått för kort tid? Det har gått för kort tid än så länge, men jag har svårt att säga hur processen har gått i och med att det inte har tagit så lång tid. Mm. Du är ju inte sjukskriven idag. Stämmer. Primecrime.se. Det innebär ju också då att du får ingen ersättning från Försäkringskassan. Nej, det får jag inte. Och vad är skälet till att du inte är sjukskriven idag och inte får någon ersättning därifrån?
dels för att de inte godkänner en sjukskrivning som är längre än en viss period. Sen av ekonomiska skäl att jag behöver ha en inkomst. En inkomst. Mm. Du kan alltså arbeta? Även om det är jag är arbetsför och arbetar jag. Mm. Men som jag har fått berättat för mig genom dig då, så har du fortfarande stora svårigheter rent mentalt att tackla den här händelsen. Ja, ja. Okay. Mycket svårt. Mm. Har psykologen sagt någonting om hur lång tid man tror att det här ska hålla i sig innan det kommer till? Nej, det är olika från fall till fall som jag förstår det. Det kan ta år. Mm. Vi har ju tittat på de här intygen som du har skickat till mig och som jag har givit in till försvararen och rätten här. Mm. Är det någonting i det som inte stämmer? Intygen? Ja. Nej, eller där är de intygen som jag har fått också. Ja, det stämmer det som står där i. Det stämmer det som står där i. Ja. Hur ska du försöka gå vidare nu då? Men rädslan finns ju fortfarande. Ja, den sitter i fortfarande. Jag försöker ta det dag för dag och tackla det för att kunna jobba och försörja familjen. Mm. När du sitter nu här idag och ser att det är personer som du har känt ett bra tag som har gjort så här mot dig. Vad tänker du då? Ja, jag vet inte vad jag tänker. Jag tycker det är förjävligt. Det är förjävligt? Ja. Mm. Har du kunnat drömma om att du ska få åka ut för sånt här? Innan? Nej, ja. Aldrig. Det har aldrig varit något tecken på någon ovänskap, oreglerade narkotikaaffärer, ingenting sånt där? Ingenting som skulle resultera i något sånt här, aldrig. Mm. Du sa ju att du lämnade stället därför att du hittade narkotika, du vill inte vara med om det, har du sagt. Ja, specifikt inte sådana mängder som inte är mina. Så att det... Blev du bjuden på någon narkotika? Så, under den här veckan? Ja. Nej, jo. Sista dagen var bjuden. Vilket jag tog emot också för att dämpa min rädsla och få lite energi. För att jag var duktigt trött och slut i kroppen. Var det cannabis då eller? Nej, det var amfetamin. Okej. Okay. För att få lite energi för att kunna ta mig därifrån. Och... Ja. Hur kunde du gå med de här skadorna till bussen? Det kunde jag knappt. Det var ren vilja för att ta mig därifrån. Du hade ju ett färskt sår i foten och sen så hade du... Det var snö ute och du var tvungen att ha på dig ett par skor. Stämmer. Det är de här skorna jag har på mig idag faktiskt. Och de slutar nedanför såret. Så att... Nedanför ankeln där? Ja. Okay. Är det någonting nu, Kim, som du vill framföra som inte jag har ställt frågor på men som du ändå vill lyfta fram till rätten? Eller ska vi avsluta det? Ja, vi kan avsluta det. Tack. Mm. Du har Hurtig. Ja, tack. Okej, nu har du pratat om det. Och gått igenom det här. Kan du rikta din mikrofon? Ja, att jag har inte så många frågor till dig, men jag har ett par ändå. Och jag tänkte ställa någon fråga. Du berättade om ett samtal som du har med polis. De uppsöker dig någon gång när du inte pratar med dem och sen så kommer de igen och talar om att de redan vet vad som har hänt. Ja, det stämmer. När i tiden var det? Första gången de var hemma hos mig, det var i december, kommer inte ihåg datum,
Men det var december. Och då kom polisen och sa, vi har fått information att du kan vara i fara. Så. Och då tog jag beslutet att jag inte ville säga någonting. Jag ville inte prata om det alls. Nej. Och det andra tillfället när de kommer och säger att de redan vet vad som har hänt. När var det? Det var januari. Frågar du mig? Nej, jag tänker själv. Jag är dålig på datum och det. Men... Mm. Det var 2022 i alla fall. Ja. Okej. Sen tänkte jag höra, du säger att när det här förloppet den 15 drar igång, då befinner du dig på en bensinmack, galoppen kallar du den, i Täby. Ja. Och då bedömer du att klockan är någonstans mellan 10:30. Ja. Jag upplever det som det. Jag har ingen exakt tidsuppfattning på... Nej. Vet du vad du hade gjort innan? Ja, hade gjort innan. Jag hade gått runt mycket. Jag var ute och vandrade rätt mycket och försökte ringa runt hit någonstans och sova. I Täby då? I Täby, ja. Jag var i Täby. För du säger att sista tåget till Åkersberga hade gått. Och det var väl kanske planen då? Att det var dit du skulle i annat fall om du skulle sova hos den här bekanta, var det Marianne? Marianne, ja. Mm. Men dit kunde du inte ta dig då? Dit kunde jag inte ta mig då, nej. Det här är kanske av marginell betydelse, men jag reagerar lite på det för att det finns en uppgift i förundersökningen om att din telefon har kopplat upp i Åkersberga. Den 15 november klockan 22:16 och 22:20. Har du någon kommentar till det? Nej, ingen kommentar alls till det. Nej. Okay. Har du någon förklaring till det då? Som sagt, nu vet inte jag när jag fördes ifrån den här lägenheten. Men efter att jag blev överrumplad i lägenheten så har inte jag haft kontrollen över min telefon. Nej. Så jag vet inte om de har åkt en väg via Åkersberga och kopplat upp sig på bankgirot i min telefon medan de höll mig fastbunden och förde mig i bilen. Det kan inte jag svara på. Men man behöver ditt ansikte för att öppna bankgirot. Mm. Om vi tittar på sidan 311 då, i huvudprotokollet så finns det två bilder på den sidan. Den översta bilden, och det här är delar av en finansiell utredning kring dig som man har gjort och tittat närmare på dina bank-ID-uppkopplingar den 15-23 november 2021. Och på den övre bilden där, om någon har möjlighet att visa dig den. Jag har 311 var det. 311. I alla fall i min kopp. Jag tror att det skiljer lite ja, även i protokollet. Okej. Okay. Jag tror att det är 312 i åklagarens protokoll. Ja. Mm. Även i rättens då. Förlaga 340. Har ni hittat det? Det står under bilden BankID uppkopplingar Åkersberga 15 november. Mm. Och de två nedre rutorna i den bilden där kan man se datum den 15 november. Och tidpunkt är den till vänster 22:16:06 och är den till höger 22:20:45. Mm. Har de här personerna haft någon möjlighet att koppla upp mot ditt bank-ID utan tillgång till ditt ansikte? Nej, de inte haft. Nej. Men som sagt, jag bodde ju i Åkersberga hos Marianne och hon hämtade sina barn och jag bestämde mig för att inte sova hos henne någon av sina barn där. Det hade vi kommit överens om. Så det är möjligt att jag har befunnit mig i Åkersberga vissa tidpunkter och kopplat upp en bank-ID. Det är absolut möjligt att jag varit i Åkersberga. Du sa nyss att du, innan du blev upplockad eller fick skjuts av den här bekantingen hem till Josefin så har du vandrat omkring i Täby och funderat över var du skulle spendera natten. Ja, att jag har mest vänner och bekanta i Täby.
Mm. Om jag nu skulle behöva hitta någonstans att sova så är oddsen störst att jag hittar någon i Täby. Och de här uppkopplingarna har du ingen förklaring till som jag förstår det då? Nej. Nej. Okay. Du, sen har du fått lite frågor kring län. Mm. Och då har du berättat att ni är bekanta sedan länge som jag förstår det. Och att det emellanåt har varit lite groll. Bara så vi får klart för oss, när du säger groll, vad menar du med det? Jag vill inte gå in mer specifikt på vad det är vi har haft groll om. Liksom. Nej, men det behöver inte göra. Men hur har det här grollet yttrat sig då? Har det varit gräl eller har det varit handgripligheter eller hur har det sett ut? Tjafs liksom. Tjafs. Ja. Kan du säga någonting om när det skedde senast? Nej, under 2021. Mm. Kan du placera det mer precis i tiden än så? Nej, jag har svårt att göra. Mm. Kan du placera det i förhållande till din vistelse i Kårsta? Hur menar du då? Jag menar om det var före eller efter det att du har bott i huset i Kårsta. Före? Innan. Ja. Mm. Så senaste gången du och Glenn hade något tjafs, det var innan den där perioden när du bodde i huset i Kårsta, är det korrekt? Jag minns det så, ja. Mm. All right. Sen ska jag ställa någon fråga kring det här våldet som du har beskrivit på Volymvägen. Mm. Det har du flera gånger nu beskrivit. Jag kanske ska börja med den där uppgiften om första slaget. Där sa ju ditt biträde att du har sagt till polis att Glenn skulle ha utdelat det första slaget. Ja. Kommer du ihåg om du har sagt så till polis eller inte? Om jag har sagt så i förhör så står jag fast för det. För att då är det så jag minns. Ja. Att jag minns bättre vid förhören än vad jag gör nu. Okej. Okay. Men då får vi nog titta på vad du faktiskt har sagt i förhör. Eller i alla fall vad det står antecknat. Det här är ett dialogförhör från den 31 mars. Och jag tittar på sidan 417 i min förundersökning, vilket kanske då möjligen motsvarar 418 i åklagaren. Ja, det är 418. Mm. Då får du frågan ungefär på mitten av den sidan, om jag med rätten till som får ägna mot lite högläsning. Då står det så här, kan du försöka komma ihåg här liksom det första skedet, första slaget du får, vem är det? Och hur går det till, är frågan. Och då är det står antecknat, något ohörbart. Jag kan inte minnas exakt vem det var som gjorde första slaget. Men jag har ju mina aningar. Och det skulle ju vara Glenn då, för han är ju den som är minst rädd för mig utav de här grabbarna. Mm. Om det är så jag uttryckt mig så har jag uttryckt mig så, men... Men det här låter ju snarare som någon slags slutsats du drar än ett faktiskt minne som du har. Jag minns det som jag har sagt det. Du minns det som du har sagt idag, nämligen att du minns inte vem som utdelar det. Jag vet att han har slagit mig och att han har misshandlat mig i lägenheten. Ja, men du vet inte om det är han som inleder själva misshandeln. Det flyger ut tre grabbar på mig och jag minns det som att första slaget kom därifrån. Det är så jag minns det. Varifrån? Från Glenn. Så minns du det nu? Det är så jag minns det, ja. Okej. Okay. Du sa ju för någon timme sedan att du inte minns vem som slog första slaget. Jag minns det som så och jag står fast för det. Okej. Okay. Och vad fick du för skador av de här slagen som du mottog i lägenheten på Volymvägen? Hur menar du med skador? Blåmärken eller svullnader? Ja, det är ju typ av skador. Jag kan ju ställa frågan så här istället. Fick du några skador av misshandeln som du blev utsatt för på Volymvägen? Ja, i form av blåmärken och slag och smärta, ja. Mm. Så vad jag förstår är det ganska kraftigt våld du beskriver även på Volymvägen. Stämmer. Hårda slag i ansiktet. Stämmer. Började du blöda? Jag började inte blöda. Nej. Okay. Och sen har du också fått frågan här om
vem det är som förser dig med de här buntbanden runt händerna som du har beskrivit. Och då uppfattar jag som att du minns inte vem som gjorde det. Det stämmer. Det stämmer. Men kan du säga något om vem som inte gjorde det? Nej. Vet du om Glenn har gjort det eller inte? Som sagt, jag vet inte vem som gjorde vad. Nej. Jag blickade mest ner i golvet därefter. Okej. Okay. Du har ju fått den frågan också hos polis. Och då tittar jag nu på sidan 420 i min, 421 i eran sannolikt då. Och då är det tredje stycket nerifrån. Där du får frågan, kan du berätta en gång till hur de binder dig och eventuellt om du minns vem som gör det? Då står det antecknat att du har svarat, som jag minns det så är det ju Pontus och Simon som binder mig. Medan Lillys då håller i geväret. Mm. Som sagt, om jag sagt så i förhör så vill jag minnas att jag minns bättre vid förhör än vad jag gör idag. Ja. Men, Sen har du fått frågan här idag om hur långt det här förloppet är på volymvägen. Mm. Och då vill jag minnas att du svarade en kvart. Jag sa att jag upplevde det som en kvart. Ja. Exakt ett förlopp, oklart. Jag var i chock och jag var överrumplad och hade ingen liksom, tidsuppfattning. Det är svårt att ha när man ständigt skyddar sig och är livrädd. Mm. Det känns en lång tid. Det kanske var jättekort, det kanske var jättelång tid. Jag kan inte svara på det. Jag förstår. Kim, jag kan tänka mig att du vid det här laget har ju du berättat om den här händelsen ganska många gånger. Va? Mm. Flera polisförhör. Du kanske pratar med din terapeut om det här, vad vet jag. Du kanske pratar med anhöriga. Har du tagit del också hur andra har beskrivit det här genom att titta i förundersökningen? Jag fick kontakt med förundersökningen först dagen innan den här rättegången började. Mm. Och den består av rätt många sidor så att jag har inte hunnit läsa hela, nej. Nej. Okay. Nej, jag bara funderar över de här minnesbilderna som du beskriver idag. Har de förändrats över tid, tror du? I och med att du har berättat flera gånger, du har återupplevt det här och du har pratat med olika människor och kanske fått information utifrån också i någon mån. Som sagt, den här terapihjälpen jag får är ju för att jag ska liksom få hjälp att förtränga mycket av minnena och få bort det. Mm. Så att jag förtränger mycket idag. För när det gäller just minnesbilden av hur långt det här förloppet är, så noterar jag att du har svarat lite annorlunda i förhör hos polisen. Om man tittar till exempel på sidan 342 eller möjligen 343 så får du den frågan. Det är väl sex stycken eller rader uppifrån då. Hur länge är du kvar i lägenheten? Står det där. Och då står det antecknat. Det är inte länge. Ett ögonblick, jag ska bara. Ja, förlåt. Ser du frågan? Det är förhörsledare 1 som frågar ja, hur länge är du kvar i lägenheten? 6 stycken uppifrån. Och då står det är inte länge, det här sker väldigt snabbt allt i lägenheten. Så att det kanske går på några minuter alltså, det är inte längre tid än så. Nej. Några minuter, är det? 5-10 minuter, ja. 5-10. Det är några minuter. Ja. Mm. Man återkommer till det här på sidan efter. Längst upp. Så säger förhörsledare, så du upplever att det här pågick, den här misshandeln, det här var det inom loppet av 3, 4, 5. Och då fyller du i 5 minuter. Ja. Det står du minst den 25 februari när det här förhöret hålls. Då står fast vid det jag sagt i förhör. Ja. För 5 minuter. Crimecrime.se. Då tänker jag inte ha frågorna med. Tack. Mm. Om kort exempel. Mm.
Ska jag rikta micken här? Hej Kim. Vet han är det här eller ser du kanske? Nej, jag ser honom. Inga problem. Jag hade också tänkt att vi ska börja prata lite om tid här i början. Och komma tillbaka till det här du säger inledningsvis. Att du befinner dig i Täby. Och att du vill ta dig till Åkersberga. Eller hur? Visst var det så? Kring 22.30. Du får nog prata lite högre. Hörde du mig, Kim? Nej, inte helt. Inledningsvis, denna historien beskriver du att du är i Täby centrum i galoppen. Circle K Macken. Precis, och att du ska ta dig till Åkersberga. Mm. Ja. För att tågen har slutat gått. Nej. Jag hade varit i Åkersberga tidigare. Okej. Okay. Och att jag bott hos min vän Marianne. Ja. Men hon har barnen den här veckan. Så jag kan inte åka tillbaka dit. Tanken var inte åka tillbaka dit eftersom jag inte bor hos henne när hon har barnen. Så jag åkte till Täby för att försöka hitta någonstans att sova. Någon vän eller så. Och när erbjudandet från Josefin kom så befann jag mig på Circle K-macken på Marknadsvägen. Mm. Nu säger du någonting som du inte sa i din berättelse till åklagaren. Då sa du, som jag tolkar, att du var på väg till Åkersberga men att du inte kunde åka dit för tågen hade slutat gå. Ja, men det var nog mitt förstånd. Jag minns att vi pratade om tid då. Och då sa att jag minns att det var senare på kvällen för att jag kunde inte åka tillbaka till Åkersberga eftersom tågen hade slutat gå. Mm. Jag hittade ingen att sova så tanken var ju liksom att jag kanske skulle sova sen ändå fast hon hade barnen. Men tågen hade slutat gå så det var uteslutet. Vet du när tågen slutar gå mellan Täby och Åkersberga? Nej, men enligt min app så går det inga tåg. Då har jag en SL-app man knappar så. Om jag skulle påstå att de slutar gå 1:30. 01:30 ungefär. Ja, det kan bestämma. Jag tittar inte på klockan. Ja, nej, precis. Nej, det är en fråga. Ja. Till dig, Kim. Däremot så kan jag tycka att om man kommer med påstående är det någonting som man har förevisat. Det är svårt att kasta ut påstående. Jag kan förevisa en tidtabell om din advent. Men jag tror att advokat Buxell ville bara ha en spontan reaktion på påstående. Jag vill bara ha det påstående. Jag vill bara ha ditt svar. Ja, alltså jag minns försiktigt inga tåg. Det är så jag minns det. Mm. Eller jag var säker på i alla fall. Du var säker på att det inte gick några tåg då? Okej. Okay. Okay. Mm. Jag har tittat på dina förhör. Det har du säkert gjort själv också. Som det här åtalet är utformat så gör man gällande att det här ska börja 15 november. Datumet 15 november. Minns du vem som har, är det du som har sagt till polisen att det var den 15 november som det här skedde? Eller minns du hur det har förts in? Nej, det minns jag inte. Vet du vad du har sagt i ditt första förhör? Nej, jag har inte läst mina förhör. Du har inte gjort det? Nej, jag har inte läst det. Då kan jag säga att du har sagt 30 november. Och det kan man se på min sida är det då 331. Det är förundersökningsledaren som säger först det gäller en händelse den 30 november. I första förhöret. Ja, det fick jag svar på. Det var ju då de hade fått in någon anmälan kring det om jag förstod det rätt. Mm. Men du minns inte? Förhörsledarna trodde att händelsen hade varit 30 november. Nu när du säger det så minns jag det. Det pratade vi om. Så det här 15 november det är ingenting som du har fört in i utredningen? Jag minns inte exakt hur det diskuteras på. Jag har sökt i dina förhör och jag hittar inte att du har nämnt 15 november någon gång. Men jag vet ju att jag har varit i Holland i 7 dygn och jag vet ju när Swish-överföringen gjordes. Så att det går ju väldigt lätt att kalkulera vilket datum det var 7 dygn innan. Det är därför jag tycker det är märkligt att du säger, eller man pratar om 30 november först. Men det är en fråga, den kommer jag kanske prata om sen. Sen säger du angående Pontus. Mm. Så säger du idag
att du har sett honom tidigare men du inte kan placera honom. Jag kan ha sett honom tidigare men det har jag inte reflekterat över att vem han är eller hur. Eller... Det är möjligt att jag har sett honom tidigare. Har du sagt det tidigare i utredningen? Det vet jag inte om jag har sagt. Nej. Jag kan säga att det är vad du säger vid första förhöret angående. Att, nej. Nej, du beskriver Pontus som okänd. Ja, det är ju vanligt. Ja. Han är inte känd för mig. Har du någon förklaring till varför den här nya uppgiften kommer idag? Du har förhörts 4 gånger. Han är fortfarande okänd. Det är möjligt att jag har sett honom, men han är inte känd för mig. Okay. Ja. Så det här har inte framgått heller vid fotokonfrontation, antar jag. Vadå? Får du en fråga? Att du idag säger att han eventuellt är känd för dig sen innan. Han är inte känd för mig sen innan. Okej, då vet jag. Den person som du då påstår är Pontus, vet du vad du säger om hans längd i ditt första förhör? Nej, jag minns inte. Jag har inte reflekterat över hur lång han är. Så... Nej, du gör det när du hörs av polisen. Och då är det på förundersökningsprotokollet sida 364. Så säger du, med rättens tillåtelse, att han är kortare än dig. 1,70 till 1,75 cm lång. Kan det stämma? Ja, om jag upplevde han som den längden när jag skulle försöka återberätta han så är det jag sagt. Okej. Okay. Det är svårt att registrera någons längd när man är i den situationen som jag var i. Mm. Men då är det du har sagt i förhör som gäller alltså, som du har sagt tidigare. Ja. Mm. På volymvägen, på väg ut. Jag måste byta in i kollegan. I rättvisan så ska vi ändå fortsätta läsa vad han har sagt. Detsamma. Ja, jag har liksom ingen klar bild på när han står upp, men ja, säger han. Men ja. Mm. På väg ut från volymvägen i trapphuset. Mm. Vet du om ni möter några där? Det var ett par som gick in i porten, gjorde det. Men jag vet inte om de reflekterade eller la märke till mig. Liksom. Men du är tejpad med strumpa i munnen då? Det var jag. Och sen är du på Odenplan. Tisdag. Början av veckan. Innan de skär i foten, säger du? Stämmer. Varför springer du inte då? Jag hade gärna velat, men jag vågar inte. Varför dessutom så hade ju Viktor geväret med sig. Och stod en bit ifrån, så att, nej, jag kände inte att det var läge att springa. Men ändå i centrala Stockholm? Absolut, det är det. Men jag är också inte en helt obekant människa, för att jag vet att vissa utav de här, eller en person i alla fall utav de där människorna vet ju mycket väl vem jag är, så att... Jag hade kunnat sprungit ja, men jag vågade inte nej. Om vi spolar fram sen till slutet så berättar du om det här med att du återfår använda din telefon. Man kan också se från den sms-konversationen att det går ett samtal från dig till Marianne. Är det du som ringer det samtalet? Det minns jag inte. Om det var hon som försökte ringa mig eller om det var jag som försökte ringa henne. Det framgår att det är du som försöker ringa henne. Ja, då försökte jag göra det. Okej. Och det fick du tillåtelse till? Ja, i så fall ja. Okay. Behövde få ett svar. Det här drog ju, konversationerna är ju under ett rätt långt förlopp. Så att det drog ut på tiden liksom. Jag ville ha ett svar och började på pengarna rätt omgående för att komma därifrån. Den här inringaren i den första händelserapporten. Han beskriver dig som snäll narkoman. Stämmer det? Jag har haft tidigare problem med narkotika. Primecrime.se.
ändå utveckla det? Jag kan utveckla det. Jag har perioder intagit narkotika. Ja, det stämmer. Under hösten 2021? Under hösten 2021 bland annat, ja. Mm. Som jag tolkar det så var du sjukskriven från ditt arbete från augusti och framåt. Ja, med det. Stämmer. Av vilken anledning? För att jag och min dåvarande tjej hade separerat och jag var hemlös. Och i och med att jag var hemlös så mådde jag inte dåligt. Jag kände mig inte psykiskt stark för att liksom ta mig till jobbet när jag inte vet om jag har en sovplats för natten. Därav att jag sökte läkarkontakt och var sjukskriven för depression. Då har du inte några mer frågor. Tack. Mm. Advokat Debasso. Jag har några frågor, Kim. Mm. Jag tänkte, kan jag börja med att ställa några frågor kring ditt boende när du bodde i Kårsta så att säga. Du har sagt att det omöjligt var i oktober månad. Är det korrekt uppfattat? Det är möjligt. Jag minns det som att det var oktober. Ja. Och hur omfattande var det så att säga? Var antal nätter, om du bara kan uppskatta? Hade du dina jag vet inte exakt hur många nätter. Det var till och från och det uppskattades enormt att jag hade någonstans att ta mig till och hade en säker plats att sova på. Ja, jag förstår. Och när du övernattade eller bodde där i Kårsta, var det... Var du boende hos Louise då eller var det hos Louise och Simon eller? Hur menar du då? Ja, vem var det som sa till dig att det är okej att du bor här? Från början så var det väl Louise som okejade det. Men det är ingen som har sagt att det inte var okej om man tycker sig så. Nej, men jag tänkte mest, vem är det som har huset i din värld och vem är det som bjuder in dig som hyresgäst, om man säger så. Hos vem var det du var? Jag uppfattar som att jag var välkommen utav båda två. Om jag svarar på din fråga. Ja. Och kan du beskriva den tiden så att säga? Var det... Umgicks du mycket då med Louise får man anta. Och Simon också för den delen. Att det där var ju ert gemensamma boende då. Alla tre, eller? Till och från... De nätterna jag var där så givetvis, vi bodde inte som ett tak. Ja. De hade ju sitt rum på nedervåningen och jag på övervåningen. Fortsätt gärna. Man behövde inte beblanda sig med varandra om man inte ville. Liksom. Man kunde gå upp på övervåningen och vara där. Och hur var det med dig då? Ville du beblanda dig med dem? Umgicks du med dem så att säga? Ja, jag såg liksom ingen anledning till att inte beblanda mig eller prata och socialisera mig med dem. Mm. Kan du lite mer fylligt bara bjuda på hur det var? För att ni är alla tre då samboende på något sätt kan man väl säga. I den bemärkelsen att ni bor i samma hus. Åtminstone. Jag menar, äter ni frukost tillsammans? Äter ni lunch och middag tillsammans? Spelar ni något sällskapsspel på kvällarna, så vad har ni för umgänge? Det är det jag vill komma fram till under den här perioden. Nej, jag åkte iväg rätt mycket på dagen och kvällarna och liksom... Ja. Det var liksom inte längre stunder som jag liksom höll mig i huset. Nej. Men hade du dina tillhörigheter där? Hade du kläder där till exempel? Jag hade en väska, en resväska med kläder i, tillhörigheter. Och tandborste och schampo i duschen och sådär? Nej, det hade jag i min väska. Okej. Och du hade det rummet där uppe, så det enda sovrummet på övervåningen? Ja. Ja, just det. Och vet du hur långt in på oktober som du var boende där? Eller kan det varit så att du också var boende någon gång i november? Exakta datum har jag ingen stenkoll på. Nej. Det har jag inte. Men... Så att säga, skulle det kunna vara så att du var boende där också första veckan i november, låt oss säga? Jag minns inte. Jag gör inte.
Nej. Men oktober är en känsla du har av att du är boende där? Ja, hennes 30-årsfest var väl i oktober, om inte jag minns helt fel. Och då vet jag att jag höll hus där. Då bodde du där? På under den perioden, ja. Ja, just det. Var det mycket folk där då på 30-årsfesten? Blandat. Folk kom och folk gick. Jag umgicks inte med alla. Utan... Och vilka var där? Är det någon som är inblandad i det här målet då som var med där? Jag minns inte vilka som var där och inte. Det gör jag inte. Jag minns att Josefin var där och Mel, men jag minns inte vilka folk som var där och inte. Jag hade ingen större koll på vilka som kom och gick heller. Jag ställde också upp den kvällen och körde mycket bil fram och tillbaka till Lindholmen, tågstationen. Ja. För att underlätta för kommunaltrafik och så pendlade jag fram och tillbaka. Jag satt mestadels i min bil under kvällen. Jag förstår. För då har vi ju ändå ett datum säkert som vi kan vaska fram, vilket datum det var. Men tidsmässigt efteråt, vet du om du bodde kvar där eller var det sista natten så att säga? Ja. Det var inte sista natten. Nej. Men jag minns inte exakt datum som jag sa. Okej. Okay. Och sen och av den anledningen som du har berättat så väljer du att flytta därifrån. Mm. Och det är ju för att du uppfattar att det finns narkotika i fastigheten, om man säger så. Ja, eller för specifikt uttrycka sig större mängd narkotika. Ja, precis. För att narkotika i sig har du inget emot, utan det är det att det är i sådana kvantiteter att det kan bli ett problem för dig. Det är så du uppfattar. Stämmer. Ja. Och varför du inte har någonting emot narkotika, det är för att du var under något form av pågående missbruk, eller? Ja, både ja och nej. Ja, jag missbrukade periodvis under den här tiden som jag var hemlös. Ja. Det gjorde jag, absolut. Och om folk vill hålla på med narkotika så det är upp till var och en. Men när det kommer till kvantiteter så kan det drabba mer än bara en individ. Liksom. Ja, jag förstår. Men var det något tema eftersom varför jag... Jag är lite nyfiken på de frågorna, Kim. Det är ju inte för att skicka ner dig för att du har missbrukat narkotika. Det är inte det som är poängen. Men jag tror nog att den här konflikten och slitningen, det verkar ju som att den har någonting att göra med narkotikaaffärer. Rätt eller fel. Alltså det finns en anklagelse mot dig om att du har stulit narkotika, eller hur? Ja. Ja. Så det är lite därför som jag ställer frågorna. Och då tänker jag, under tiden som ni är boende där, du, Louise och Simon, är det någonting som ni ägnar er åt, alltså i den bemärkelsen att ni intar narkotika? Är det en del av ert umgänge så att säga, där i fastigheten? Ja, delvis. Alltså, det var inte därför jag var där, men det händer att det fanns ja. Narkotika i huset, ja. Ja, just det. Och att ni tog det tillsammans, så att säga. Det var en del av ert umgänge, kort sagt. Ja. Ja. Och i ljuset av då, så att säga, att du noterar det som ni alla tre intar, alltså både du, Louise och Simon, intar ju narkotika tillsammans, då får man anta, i fastigheten. Och så finns det ganska mycket av narkotika. Är det amfetamin som ni intar? Jag intog mestadels amfetamin. Ja. Jag har tycker inte om att röka på, om du förstår vad det innebär. Alla har vi olika laster och bättre rusmedel. Men amfetamin var det för dig, och då är frågan, vad var det för Louise och Simon så att säga? Det minns jag inte exakt. Det var väl olika. Ja, men tog de också amfetamin? Det ändrade att de gjorde, ja. Ja. Okej. Okay. Så vi har det umgänget ute på fastigheten. Och sen finns det
ganska stora mängder av det i en väska på övervåningen. Jag har inte lämnat någon väska. Hur låg det då? Var det helt öppet i förpackning? Som jag såg det, det var bakom förpackade plastpåsar typ. Den låg i soffan på övervåningen när jag vaknade upp en morgon. Ja. Och då tänker jag så här. Givet så att säga ert gemensamma intresse och givet att det ligger då bakom förpackad amfetamin på soffan i övervåningen. Vad tänker du i ditt stilla sinne då? Vem tillhör den där narkotikan? Ja, givetvis tänkte jag ju så, men... Ja. Jag förstår inte din fråga. Ja, men vad tänker du då, så att säga, givet... Pratar du med Louise om det och sa Louise... Nej, jag nämnde ingenting om det. Jag ville bara ta mig därifrån. Bara hålla mig borta från den delen. Nej, men för jag tänker att det kanske är så att... Du pratar med de människor som du bor med i fastigheten. Alltså antingen Louise då, eller Simon, att ni diskuterar det där innehavet då. Som besvärar dig, så att säga. Men det diskuterar vi aldrig. Nej. Mm. Och, men att jag går ner till bilen med min väska, det har jag gjort flera gånger. För att jag har med mig väskan om jag nu ska sova hos någon annan. Om jag inte åker tillbaka dit på kvällen. Liksom. Så väskan brukar jag ha med mig. Ja. För att den här gången valde jag att inte åka tillbaka. Ja. Och då tänker jag så här, följer ni upp det, för att jag menar, Louise är väl någon gammal, det är en gammal kompis till dig. Ja. Simon har du känt sedan barnsben. Ja. Kan man väl ändå säga. Ja. Ja. Det är gamla barndomskamrater. Ni har bott ihop och plötsligt så bara en dag försvinner du. Hör du av dig till dem efteråt och förklara varför du inte ville bo kvar där? Nej, jag känner inte att jag har någonting med det att göra. Så att jag har inte riktigt frågat dem, och jag har inte frågat kring varför det är där, hur mycket det är där och syftet med det. Jag har ingenting med det att göra, känner jag. Jag vill bara inte ha med den saken att göra. Mm, ja, och det förstår jag och det respekterar jag också. Men jag tänker snarare utifrån er vänskapliga perspektiv. Det är ju inte så att ni är affärsbekanta, utan ni är ju gamla barndomskamrater som har bott tillsammans i en fastighet ganska långt ute. Mm. Utanför stadsbebyggelse, om man säger så. Och så plötsligt en dag så försvinner du bara för boendet. Blir det inte liksom, undrar inte Louise dagen efter, men Kim, har du flyttat ut nu eller? Nej. Förstår du vad jag menar? Ja, nej, men någon specifik konversation kan jag inte reflektera till. Det är möjligt att de har frågat och jag vet inte om jag har svarat, men att jag flyttat till Marianne, vilket jag gjorde då. Men... Ja. Betalade du hyra då när du bodde där? Nej, det gjorde jag inte. Du bodde där gratis? Det gjorde jag. Och vem var det då, så att säga, utifrån ditt perspektiv som bjöd på ditt boende, om du förstår vad jag menar? Vem var det som bjöd på boendet? Var det Simon eller Louise, eller var det båda två? Det verkar som hon gjorde samförstånd, om jag uppfattade det rätt. Ja. Då får man väl ändå säga att er relation var tämligen god där i vart fall i oktober. Sen om det sträcker sig in i november, det vet vi inte, men givet att de bjöd på boendet också. Eller? Ja. Och hur var det med intaget av rusmedel, om vi bortser från vilket exakt preparat det är? Vem var det som stod för fiolen, om man säger så? Vem betalade för knarket? Jag stod ju mestadels för mitt egna, liksom. Ja. Det var var för sig på den. Ja, sen okay. Händer väl att man bjuder varandra, absolut. Men jag, mestadels så köpte jag eget, ja. Ja, just det. Okej. Okay. Ja, men bra. Då tror jag att jag har lite fylligare information om själva boendet, så att säga, sen tidigare. Men om vi tar då relationen till Viktor. Det är ju min klient som jag företräder. Mm. Och då tänker jag, du har ju träffat honom sen tidigare. Kan du berätta om de gångerna som ni har träffats tidigare, du och Viktor? Som sagt, jag pratade om det igår. Jag har inte reflekterat över att Viktor är Viktor, liksom. Eller vem man är.
Men det är möjligt, som det sades igår, att jag har skjutsat honom. För jag skjutsade mycket folk. Så det ställer jag ofta upp att göra. Skjutsa folk. Mm. Men jag har inte reflekterat över vem man är och lagt han på minnet. Liksom, jag förstår. På något sätt, så att... Och då när du säger så här, det du fick höra igår, då menar du att det var min sakframställan som du hörde igår? Ja, alltså om det nu är en bilresa, jag säger inte att det absolut inte skulle ha hänt. För det är möjligt att det har hänt, men det är ingenting jag reflekterat över som jag minns. Nej, precis. Men jag har förstått det på dig. Och det kan vara ganska bra att utgå bara från dina minnesbilder, Kim. Det tror jag nog är det bästa. Så att du inte liksom påverkas av vad jag har sagt under gårdagen, sakframställningsvis och så vidare. Men jag förstod det initialt idag att du berättade att du har ju sett Viktor vid tidigare tillfälle innan det som hände på Volymvägen, eller hur? Nej, inte vad jag kan minnas eller lagt på minnet. Så du menar att du inte ett enda minne av att du har sett Viktor tidigare? Nej, jag har inte det. Så det är din uppfattning idag? Du har aldrig sett Viktor tidigare innan? Det sa jag inte, men jag har inte reflekterat över att jag sett honom eller lagt det på minnet. Bara så jag förstår. Antingen har du ett minne av att du har sett honom innan Volymvägen, alltså tidigare. Eller så har du inget minne av? Jag har inget minne av att jag träffat honom innan. Okej. Men kände du till honom på något sätt då? Nej. Inte ens vid smeknamn? Nej. Så när Viktor i din värld dyker upp på Volymvägen så är det en person som du aldrig har sett tidigare. Och aldrig hört talas om. Och inte känner till något smeknamn på ens. Det stämmer. Okej. Och ni har inte setts ute på Kårsta heller? Inte vad jag kan minnas. Men det skulle kunna vara så, säger du. Men att du inte minns det då? Korrekt. Ja. Och smeknamnet Lillis då som har dykt upp? Det reflekterade över först när den här händelsen inträffade. Ja. Vart kom den reflektionen av, så att säga? De tillkallade honom Lillis. Okej. Men det, du hade ingen förkunskap om, så att säga? Nej. Mm. Okej, då tar vi oss till Volymvägen, tänker jag. Och då har jag förstått det på dig. Du har ju berättat att, man kan väl sammanfattningsvis säga det, att alla killarna i fastigheten, de ger sig på dig med våld. Det är någon uppfattning som du har. Ja. Eller hur? Ja. Men inte bara killarna, utan Josefin också. Stämmer. Ja, och det vill jag att du fördjupar dig i. Vad är det Josefin gör mot dig? Jag vet att hon stampar och slår mig en gång i alla fall. För vad jag kunde se. Ja. Mestadels så låg jag med ansiktet neråt mot soffan. Och kunde inte se vem som utförde vilken slag. Mer att jag kände att det var flera som slog från olika vinklar. Ja. Men det jag tänker på, jag vill minnas att du sa så, att beträffande Josefin, så när hon ger sig på dig med slag och stampar, eller om det är sparkar också, då är det ett skede när du är fastbunden. Ja, så minns det jag. Jag minns det så. Beskriv gärna det förloppet, för att det kan man besluta sig till att när du är fastbunden så är du särskilt hjälplös, så att säga. Den här, jag kan... Just den här situationen så jag varit så chockad så att jag har svårt att reflektera över exakt precis vad som hände, när och hur, liksom, mer än det jag berättat. Ja, men försök att dra det till minnes. Just det här Josefins inslag i vad det är som händer på Volymvägen. Du är fastbunden, så mycket vet vi utifrån din berättelse. På åklagarens frågor sa du först att det kunde ha varit med buntband.
Men efter att hon har läst i polisförhör så kan det ha varit precis, eller hur? Kan vara, ja. Ligger du i soffan? Ligger du på golvet? I området kring soffan. Det... Omkring soffan? Ja. Och vad är det mer specifikt som hon gör när hon sparkar, stampar och slår så att säga? På vilken del av kroppen är det som hon inlåter sig den gärningen, utför den gärningen? Stampen fick jag i magen. Stampar i magen. Och slaget kom mot huvudet. Slag mot huvudet. Det är det jag minns. Okej. Och silvertejpen, den viras runt. Är det, vilken del av kroppen är det? För du säger handlederna blir bundna, eller hur? Handlederna blir fastbundna på något vis, ja. Ja, men även att du får en strumpa i munnen och att man virar runt huvudet, runt munnen så att säga. Ja. Ja. Och sen inträffar ju det du har beskrivit, nämligen att när man avlägsnar sig från lägenheten och går ut i trapphuset och genom porten, då lägger man som en jacka över handledarna för att på så sätt dölja linningen eller tejpen, eller hur? Man lägger min rock över mina armar och händer, ja. Ja, men, och det tänkte jag lite på för att... För att du har ju tejp över hela huvudet, håller jag på att säga. Runt huvudet, över munnen. Mm. Men det är inte täckt på något sätt. Mer än att jag försöker dölja med huvudet neråt. Aha, okej. Okay. Men man döljer alltså handlederna, men inte tejpen som är över huvudet. Stämmer. Okej. Okay. Och då passerar ni boende i fastigheten. På något sätt. Eller ett par åtminstone. De går in i porten medan vi är på väg ner för trappan. Ja. Och vet att vi försöker liksom stanna upp för att de ska komma runt hörnet så att det skyms. Liksom, så att de, ja, inte ser. Om de reflekterar över mig eller inte, det skulle låta vara osagt. Det kan inte jag svara på. Så det kan finnas två vittnen där ute som har sett det här momentet? Kan finnas. Ja. Var det någon mer på vägen ut så att säga som ni stötte på förutom de två personerna? Nej, inte vad jag la märke till. Inte så vitt du minns. Stämmer. Okej. Och då tänkte jag också ytterligare ett moment givet det som händer inne i själva lägenheten. Du får försöka dra det till minnet för att det finns ett moment i din berättelse som jag inte riktigt får att gå ihop, men du kanske kan beskriva det för att du säger att Viktor är den som har hagelbrakaren, eller hur? Ja. Men samtidigt är han den som utdelar slag också på dig. Ja. Och kan du förklara det? Vad gör han då med hagelgeväret samtidigt som han håller den och utdelar slag? Har han... Det vet inte jag, det reflekterar inte jag över. Jag håller min blick ner och försöker skydda mitt ansikte den mån jag kan. Så att... Mm. Reflekterar inte över hur han, om man lägger ner den, om man lägger bort den eller om man ber någon hålla i den. Jag vet inte. Nej. För det jag tänker att du beskriver ändå ett förlopp som är... Det är ett ganska hastigt förlopp. Du blir överrumplad, eller hur? Ja. Ja. Och du hamnar i en situation bland annat i soffan att du har liksom huvudet neråt. Och det är därför jag tänker... Har du verkligen uppsikt över vem det är som utdelar slaget eller är det en känsla du av att det är så massivt våld att det borde nog vara så att alla tre... Till en början så vet jag ju att jag fick slag utav samtliga som jag har nämnt. Sen under senare slag, när det fortsatte, så vet jag inte vem eller vilka som slog. Mer än att det kom från olika vinklar, ja, när jag försökte skydda mig. Så det är initialskedet som du känner, då vet du med större visshet att folk är inblandade? Ja. Mm. Jag tänkte på den här, jag gör ett litet hopp och sen ska jag försöka komma tillbaka till olika omständigheter. Men... Kan det vara så att vi kan, att det här kan vara ett lämpligt läge att bryta för en paus? Ja, det är bra. Ja. Då har vi paus till kvart över tre. Vill du prata lite? Prata nu. Att det blir okej.
crimecrime.se.